Arbetsledaren Mattias har kallats till platsen för att ta reda på om situationen är under kontroll. Som arbetsledare är det viktigt för Mattias att få en överblick över vad som hänt och ta reda på om någon av hans kollegor är skadad eller behöver hjälp. Vi gör så här, vi bara flyttar bort oss en bit, så behöver vi inte stå här. Grabbar, om ni bara flyttar bort en bit också så blir det jättebra, så får de jobba lite fritt. Tack. Polisen har omhändertagit tre personer, en man och två kvinnor. Va? Ja, nej, de bara gick förbi så började de tjafsa och putta på sig en trend typ. Så jag bara, varifrån? När vi ska kliva in så sparkar han till mig, så kommer de här två från ingenstans. Och bara sparkar oss bakifrån. När Mattias är säker på att situationen är under kontroll kontaktar han Rosie på trygghetscentralen för att lämna en lägesrapport. Ja, 17.00, lyssna på dig, kom. Och så är det lite folk som står runt omkring där. Så där, vi är kvar här, vi patruller som är här då, tills det har lugnat ner sig helt och hållet. Det bara låter lite mycket. Kom. Tack, klart slut. Ja, då meddelar arbetsledaren att på medborgarplatsen så fick man tre personer gripna för våld mot tjänsteman. Vi kommer ha kvar två patruller på plats eftersom det fortfarande är rätt rörigt där. Polisen tar med sig personerna som gripits. Mattias kan fokusera på att ta hand om sina kollegor.